Jag tänker mig som så att eh, jag har förberett lite grann och jag har en scen i Unity. Vi ska strax titta på den. Och i den här scenen så har jag en bomb som ramlar ner och eh, jag vill ändra ett par saker i den här. Vi kan väl se vad vi har än så länge. Om vi trycker på play-knappen Så har vi en scen där jag Ram, där bomber ramlar ner härifrån och det jag vill är att när bomber ramlar ner som ni ser nu så ramlar de liksom rakt ner. Det ser lite onaturligt ut. Jag vill att det ska se ut nästan som om man kastar bollen så jag vill ha lite slumprotation på det här bombobjektet när det ramlar ner och sen när den träffar golvet så vill jag ha en explosion där också. Så... Det tar jag väl att testar. Jag har en bomb. Den här bomben har en Sphere Collider på sig och den har dessutom ett litet skript. Jag har ett par olika material på bomben. Om vi tittar på bomben så har vi... Zoom, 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 zoom. I bomben så har vi då ett material på själva bomben och så har vi den här lilla Hatten där uppe som har ett material också. Jag tänkte vi skulle ta och greja lite med det här bombskriptet Så att vi kan få lite rotation på den här bomben när den ramlar ner. För att få lite rotation så vill jag ju ha X, Y och Z-led som den ska liksom vri till sig lite grann på. Jag vill slumpa tre tal helt enkelt. Jag vill slumpa någonting som ska bli en x-rotation, en y-rotation och en z-rotation. Och slumpatal. Det är ju random.range för att berätta vilken range, vilket hur, hur stora, hur små, hur stora tal helt enkelt ska det vara. Någonstans mellan 10 och 100 grader får det bli. Okej okay, där tycker jag. Så tar vi och kopiera den här upp så att vi får Y och Z-rotation också. Så nu har vi tre stycken slumpade tal. Och för att kunna använda mig av de här slumpade talen för att kunna ge en rotation på den här så vill jag använda mig av den Rigid Buddy som sitter på, på, på kroppen på bomben för att ge en tork på den här. Stork är den som vrider till någonting. Och Det är det jag vill använda mig av. <laughs> så, hur gör vi då? Jag behöver prata med rigidbuddyn som finns på den här. Och eh, I startfunktionen så sätter vi väl att vi vill skapa oss en Buddy. Vi kan väl kalla rigidbuddyn för RB. Vi ska inte använda den så länge. Och Den behöver vi prata med så vi säger Get Component och Komponenten som vi vill prata med är såklart våran rigid body. Så. Nu pratar vi med våran rigid body, så Nu kan vi berätta saker för våran rigid body. Vi kan till exempel säga rb.addtork för att ge en vridning på den här. Torkan som vi vill ange är de här värdena som vi precis slumpade fram. Så på det sättet så slumpar vi fram XYZ-värden. Vi pratar med vår rigid buddy. Och när vi väl har kommit fram till våran rigid buddy, som är då den buddy som ligger på bomben eftersom det är bomben vi är i, så lägger vi till en tork på den här bomben. Vi sparar, hoppar till Unity och provar. Som vi ser nu så är det en viss vridning på den här bomben. Alla bomber ramlar inte ner samma. Vi får en vridning i X, led som gör att de ser ut som de mer ramlar ner från himlen på något sätt. Jättebra! Så där, Nu tycker jag att det är dags att ha en liten explosion på det här. Som ni ser har jag importerat partikeleffekt Eh, sakerna här som jag hade från mina Unity assets. Det är de här Unity assetsen som innehåller de här olika partikeleffekterna. Och de tänkte jag att vi skulle ta och använda oss av nu. <hör> Nämligen är det som så att i bomben så när bomben träffar marken vill jag att något ska hända. Jag vill ha min explosionspartikelsystem ska liksom sätta igång då. Eftersom jag ska använda mig av, av det här eh, partikelsystemet. Jag vill instansiera en explosion på den platsen där jag är. Så jag behöver skapa mig en referens. Jag säger public game och ger mitt game ett namn. Exempelvis Explosion Particles. Och det är den där som jag då vill instansiera när jag träffar någonting. Vi gör funktionen on trigger enter. Eh, när vår bomb träffar golvet. Så eftersom bomben, om vi tar och tittar på Unity igen. Eftersom bomben har en collider med en trigger så kan vi använda oss av, av Vi kan använda oss av funktionen on trigger enter. Så vad vill vi göra då? Vi vill instansera våran bomb. Vi säger game objekt för nu ska vi prata med vår eh, pryl. Vi ska instansiera våran nya explosioner. Game Object Explosion. Det här nya objektet som vi ska explodera Ska vi instantiate. Vi ska instansiera någonting och det vi vill instansiera är våra Explosion Particles. Var någonstans ska vi instansiera de här där vi är? Det vill säga transform.position. Med vilken rotation? Ja, vi kan väl ta den rotationen vi råkar ha. Det vill säga transform.rotation. På det sättet så kan vi då instansiera det här spelobjektet där vi är. När vi då har instanserat spelobjektet så vill vi ju faktiskt ta bort spelobjektet. För att inte den här ska leva kvar för evigt så säger vi destroy. Och Det, vill då, det vi då vill förstöra är ju naturligtvis prylen som just exploderade. Det vill säga vårat game -objekt. Och eh, vi kanske även vill förstöra även våran eh, Explosion. Vi ser om det behövs förresten. Vi säger att vi instansierar en ny explosion där vi är och sen förstör vi helt sonika den här bomben, det vill säga den prylen vi är. Så, bomben har nu en Explosion Particles och explosionspartiklarna som vi vill använda oss av är det som finns i vårt nerladdade partikelsystem. Så vi tar väl och säger att Explosion Particles är just Explosion och provar det där. Missing Reference Exception The Object of type Game Object has been destroyed but you're still trying to access it. En naturligtvis. Vi har ju skapat oss en explosion och vi vill fortfarande använda den här prylen. Så vi behöver på något sätt ta bort inte bara saker som small utan även det som den här explosionen behöver vi också ta bort. för vi säger destroy. Och Nu ska vi ta bort våran explosion. så Explosionen är en explosion. Och för att få reda på positionen för den här så behöver vi säga Explosion. Punkt. Get component. Och komponenten vi är ute efter är Particle system. Och det här partikelsystemet har som vi vet Kanske vet vi det här laget. En start-lifetime. Och det är den här start-lifetime som vi vill använda oss av. Start-lifetime. Ska vi se hur många gånger jag stavade rätt på det där. jag återstår att se. Start-lifetime och ett semikolon som avslutar den där raden. så nu instanserar vi vårt spelobjekt och vi instanserar vår explosion. Låter den explodera och sen så tar vi bort explosionen och spelobjektet. Sparar och provar det där. Bomben som vi redan har gör vi såklart en prefab av. Eller på att glömma. Och så tar vi bort bomben som ligger på spelplanen. I Game så drar vi såklart bombprefabben så att vi får nya fräscha bomber som ramlar ner. Och så tar vi och eh, tittar. Jag har stavat fel på så många saker jag är jag helt säker på. Vi tar och kommenterar bort den där raden så länge. Det fanns så många ställen att stava fel på. Vi kommenterar bort den här raden och tittar hur det ser ut. Istället. Bomben verkar explodera direkt tycker jag. Eh, vi ser inte ens bomben för den bara smäller så fort den dyker upp. Det här måste ju vara någonting som vi kan åtgärda i ett skript känner jag. On-trigger enter, där säger vi att vi instanserar... vår <hör> explosion. Borde det inte vara så att den här skall med i alla fall? Get component particle system start... Lifetime... Ja, inte komma, punkt. Vad fick jag för felmeddelande? Particle system does not contain the edition for start lifetime. Man stavar till start lifetime på ett nästan rätt sätt. Start lifetime, det ska vara... Men det har väl stavat rätt när jag tänker efter. Så ska det väl vara ändå. Particle system. Vi hmm. tar och hårdkodar något. Fult här så länge. Efter tre sekunder säger vi så ska den försvinna. <kört> Destroy kan ju även berätta hur lång tid någonting ska existera inom. Sparar, provar. Ja, nu ser vi faktiskt bomben lite snabbt här uppe tycker jag. Är det kameran som är lite lustigt ställd eller vad är det? Nästan ta bort Max on Play och titta på vad som händer här. Ja, det är någonting där. Någonting där är det. Vi eh, tar bort explosionen så fort som den... Eller vi, vi ser under en liten, liten stund ser vi eh, vår... Eh, <hör> under en liten, liten stund så kan vi faktiskt se våran bomb, men sen så smäller den nästan direkt. Jag tycker den här on-trigger det är något, något lut där. Vi får, vi får fundera på det helt enkelt. Men på det sättet i alla fall. Det jag ville visa var att vi har en bomb som ramlar ner och då kan vi då instansiera någonting och det vi vill instansiera är helt enkelt explosionen. Jag tror säkert att vi skulle kunna lösa det där problemet genom att kolla om triggen vi träffar på är golvet och om det är golvet vi träffar på så blir explosionen på ett bra sätt. Men det får ni gärna pröva själva och berätta gärna hur det är också men när vi träffar golvet det är då som vi ska smälla. När bomben träffar golvet då vill vi smälla av partikeln. Men i alla fall på det sättet så kan vi då ta någonting som vi har gjort och så lägga på en partikeleffekt på det.